Varmt välkomna hit honey allihopa. Att arbetstidsfrågan är het i samhällsdebatten. Det vittnar ju inte minst närvaron om här i rummet. Och jag heter då ann och jag är till vardags VD på Tankesmedjan Futurion som är tankesmedjan för framtidens arbetsliv. Och idag så presenterar vi den första delen av den seminarieserie som vi nu genomför just i arbetstidsfrågan. Tankar om tid eh, heter den. Och, eh, där vi får tillfälle att djupdyka och bryta olika slags perspektiv eh, på arbetstidsfrågan. Och idag så lanserar vi rapporten som heter Är vi alltid fast i åtta dagen? Eh, och den är liksom språnget in för oss i den här frågan. Och man kan väl inte minst säga att AI, inte minst då, man måste ju nämna AI nu eh, för tiden. Nej, men, eh, AI har ju också tagit ett utvecklingssprång och det tillsammans med distansarbetet har ju återigen på något sätt satt fokus på frågan. Om, och, och där vi också har blivit mer effektiva och också den här ökade produktiviteten vi ser i arbetslivet. Och som ett brev på posten då som sagt, eller som den här boomerangen som vi kallar det för, så kommer arbetstidsfrågan tillbaks upp på dagordningen igen det var kanske några som höjde ett ögonbryn här före sommaren när EU kommissionären för sysselsättning och sociala frågor vid toppmötet lyft, ställde sig bakom fyra dagarsveckan. Kanske som det? I Tyskland så har IG Metall, som är deras största fackförbund, redan skrivit in fyra dagars veckan i sina kollektivavtal till exempel. Så det rör sig, absolut. Och många företag som väljer att prova på det här som en lösning för att rekrytera och attrahera arbetskraft. Och Man ser det också som en, väg, en möjlig väg in i ett mer hållbart arbetsliv. Om man tittar lite grann snabbt på den internationella debatten så pratar man också att man kan skönja vissa normförskjutningar i de yngre generationer Att det finns förväntningar på en kortare arbetstid. Så det finns ju som ni hör en massa olika perspektiv som ska brytas och diskuteras. För det är en, komple en komplex fråga. Det handlar om hälsa, jämställdhet, ekonomiska konsekvenser, politiska överväganden. Ja, ni vet. Och i den här seminarieserien så är tanken att bryta de allra flesta perspektiven då. Eh, och inte minst också ge stafettpinnen kanske till parterna och politiken. Så är det dags att uppdatera synen på 40-timmarsveckan får väl bli den stora frågan som jag eh, lämnar scenen med. Och frågorna också, är det ens möjligt och är det önskvärt? Och med det lämnar jag över till dagens moderator, Karl Fredrik Johansson. Varsågod. Eh, tack så mycket. Eh, precis. Jag ska inte säga så mycket. Vi eh, ska låta andra prata om detta. Jag ska säga några praktiska ting innan vi går igång med själva kärnan eh, idag och, eh, Vi kommer att hålla på ungefär en och en halv timme. Vi kommer ha sex personer som på olika sätt ska dela med sig av sina perspektiv. Vi kommer prata jämställdhet och stress och fritid och föräldraledighet och produktionskraft eh, och tillväxt och ja, alla saker som kan ha med arbetstiden att göra och de kommer få prata med varandra. Vi kommer även i slutet ge er möjlighet att fråga hur mycket som helst. Vi har en ska jag spela in det här på film och det kommer vi att vi kommer att kommer avsluta seminariet. Då kommer ni tro att det är avslutat. Det är det inte alls. Till. Då är filmen avslutad. Sen kör vi frågestund och vi fortsätter alltså en stund efter det. Så att spara era tankar och frågor. Till det slutet då får ni den chansen att ta reda på just det som ni kanske är mest nyfikna på. Men huvudämnet idag, Mattias Mats ska presentera den här rapporten han skrivit som är liksom grunden. Det är en bred grund som handlar om arbetstid ur, ja, ur de flesta perspektiv skulle jag säga. Varsågod och kom upp så ska vi få ta del av dina insikter. kan få en applåd. Ska jag. Eh, tack så mycket. Tack för att jag fick komma hit. Jag eh, har ambitionen att hålla tiden, så jag ska inte ta upp tiden med att prata om mig själv. Nej, eh, bara konstatera att eh, jag är egentligen forskare i ekonomisk historia eh, från början, men sen har jag jobbat 25 år som utredare på TCO och kan egentligen bara två saker, arbetstider och a-kassa. Det är mina expertområden. Något annat kan jag inte. Eh, ja, vi ser ju en kanske ny social rörelse som eh, handlar om kortare arbetstid, jobba mindre, eh, jobba för eh, le, att man inte ska leva för att jobba utan jobba för att leva kan man säga. Eh, vi ser försök i Storbritannien. Vi återkommer till det, men inte minst i Spanien skilliga. Sådana försök. Men här i Sverige ser vi inte väldigt mycket initiativ från politiken eller parterna i den riktningen. Varför är vi för alltid fast i dagen, Frågar jag mig. Ja, hur mycket jobbar vi då? Så här normal arbetstiden kan vi kalla den är 40 timmar i lagstiftning. Arbetsgivaren får alltså lägga ut 40 timmar i veckan. Eh, Överenskommens arbetstid i kollektivavtal och i anställningsavtal är lite lägre, men vi jobbar i genomsnitt per vecka. Om man ser det, över ett år ungefär 30,1 timmar, alltså på fem arbetsdagar. Sex timmar om dagen. Sextimmarsdagen är redan här. Så är det ju inte riktigt för att det är ett genomsnitt för alla arbetstagare såsom SEB mäter under en vecka. Men det som sänker eh, normalarbetstiden, den överenskomna arbetstiden, det är frånvaron. Frånvaron är eh, lite olika. Den frånvaro som inte är så kul att prata om är sjukledighet, men det är ju bra då att man är frånvarande för rehabilitering. Men annars så har vi frånvaro i form av långsemester, semester, föräldraledighet, studieledighet. Jätteviktigt för omställning. SFI bedriva näringsverksamhet alltså rättighetslagstiftning för ledighet kan vi säga. Och Det är bra och det gör att årsarbetstiden i Sverige är lite kortare än i OECD i genomsnitt och kortare än i USA. De har förvisso lika lång normal arbetstid, 40 timmar, men frånvaron är högre i Sverige och det kan man ha olika uppfattningar om. Men jag ser i huvudsak positivt på den. Ja, vad är det då som styr det här? Vem bestämmer? I botten på regleringen finns EUs arbetstidsdirektiv och det har funnits länge och vi har anpassat det till svenska förhållanden. Och sen är det då svensk arbetstidslag och då funkar det så att arbetstidslagen får inte åstadkomma sämre villkor för arbetstagaren än vad direktivet säger. Och det gör det inte. Vi har gjort den anpassningen. Ovanpå arbetstidslagen så har vi då parternas centrala avtal som specificerar saker om arbetstider. Och de avtalen utgår ju från arbetstidslagen. Säger arbetstidslagen 40 timmar i veckan, då går ju inte facken med på att jobba 42 timmar i veckan utan att få någon kompensation. Det är logiken i partsmodellen kan man säga. Och samma sak är det med lo lokala avtalen. Har man centralt förhandlat ner arbetstiden till 38 timmar Ja, då går ju inte det lokala facket med på 39 timmar om man inte får någon annan kompensation som är viktig, bedömer man. Kollektivavtalen får inte ge sämre villkor eh, i än vad EUs arbetstidsdirektiv säger. Det är den så kallade EU spärren så att den här eh, EUs arbetstidsdirektiv står inte helt till parternas förfogande. Det är en liten inskränkning. Sen har vi då det som jag sa ledighetslagarna. Studieledighetslagen är till exempel helt nödvändig för omställningsmöjligheterna kan man säga. Men man får alltså inte vara ledig för vad som helst, utan ledigheten i ledighetslagarna har ju ett särskilt syfte, som jag sa, föräldraledighet, studieledighet och så vidare. Så så är det upplagt. Ja. Det här är skyddsregler. Det är väldigt viktigt att inse. Det ska, syftet med arbetstidslagens regler är skydd för hälsa och säkerhet för arbetstagarna. En aktuell fråga det är ju den här skyddsnivån på 11 timmars dygnsvila som har varit diskuterad. Och då kan man fråga sig är den skyddsnivån för hög? Ska vi sänka skyddsambitionerna? på det här området i kanske 10 eller 9 timmars dygnsvila för att få det hela att gå ihop. Ja, det är en fråga jag ställer. Men det centrala här är att principiellt så är arbetstidslagen skyddsregler för hälsa och säkerhet. Då kan man fråga sig hur blir det med skyddsreglerna i gigekonomin? Ja, arbetstidsreglerna gäller ju för. En anställning så någon som har en anställning får inte jobba mer än 40 timmar i veckan. Men har man två jobb? <laughs> vad gäller då? Alltså så är det ju. Arbetstidsreglerna gäller per anställning, inte per arbetstagare och när arbetsmarknaden förändras i riktning mot eh, fler och annorlunda eh, anställningsformer så kan det här komma att eh, gå, eh, bli helt annorlunda. Ja. Vad skulle hända om vi införde sex timmars arbetsdag eller 30 timmars arbetsvecka? Ja, byggstenarna i partsmodellen är dispositiviteten, att parterna kan förhandla de allra flesta arbetstidsregler. Förhandlingarna som jag sa utgår ifrån nivåerna i lagstiftningen. 40 timmar. Ja, då går man ju inte över det utan kompensation. Och framför allt så handlar det om löneutrymmet. Jag kallar det för det kommunicerande kärlet. Vill man ha hög löneökning, ja då får man avstå arbetstidsförkortning. Vill man ha arbetstidsförkortning, ja då får man avstå löneökningar. Och sen finns det en del annat som ingår i löneutrymmet. Men löneutrymmet är ju det som förhandlas fram av parterna och man går inte över det. Det visar sig svårt. Så fungerar det med det kommunicerande kärlet. Ja, vad skulle hända om vi går från åtta till sex timmars arbetsdag genom lag? Det skulle in. Det låter bara två timmar om dagen. Är det Är jättemycket? Ja, det är 25 procent kan man säga. Eh, 25 procents minskning av arbetstiden. Eh, en. Normal. Lön för en undersköterska skulle öka med 33 procent. Rakt upp och ner. Alltså timlönen skulle bli 33 procent högre. Hon skulle jobba färre timmar, men lönen sjunker ju inte bara för att det eh, står i lagen att man ska jobba mindre. Eh, så, så funkar det. Normalt brukar lönerna öka med 2 till 3 procent per år eh, och det innebär att vi ska få en våldsam löneökning kan man säga. Lö Lönutrymmet brukar vara 2-3 per år som jag sa. kan vara lite högre, lite kortare och det skulle ju innebära i princip så skulle en arbetstidsförkortning äta upp hela löneutrymmet för avsevärd tid framöver. Så, så kan man säga att det fungerar principiellt i eh, eh, partsmodellen och i lönebildningen. Ja, men då finns det ju saker som och då kan man kalla det för att politiken, för det är de som bestämmer lagstiftningen, arbetstidslagen förskotterar arbetstagarna löneutrymmet i form av arbetstidsförkortning kan man säga. Ja, men det finns faktorer som ändrar bilden och en sådan är att när arbetsgivare står inför en arbetstidsförkortning, inte kan lägga ut mer arbetstid på sina anställda, då bör man rationalisera och effektivisera. Och det är bra. Då uppstår det löneutrymme fortare än det annars skulle ha gjort. Å andra sidan så kan det innebära att man får jobba hårdare, i princip att man får göra det på 6 timmar som man tidigare gjorde på åtta. Det är inte bra. Eh, anställa fler då? Ja, det bestämmer ju arbetsgivaren. Det ingår i arbets ledningsrätten att bestämma hur många man ska vara på en arbetsplats så att säga. Så det är effekter av en arbetstidsförkortning. Sex timmars arbetsdag kan vi säga. Vi har några försök med kortare arbetslag som är en bra illustration av problematiken kring det här. Toyota. Vem har hört om Toyota försöken? Upp med en hand. Ja, vad gjorde man där? Eh, man lät arbetstagarna jobba sex timmar men får betalt för åtta. Jättebra. Hur gick det till? Jo, man införde två skift helt enkelt. Eh, Bilmeckarna börjar jobba sex och jobba till eh, klockan tolv och så kom nästa skift. Jobbar från tolv till 18. Vad hände då? Ja, man utnyttjar kapitalet, sina resurser, verkstäder, verktyg mycket bättre. Man kan ta emot fler kunder. Man till och med ökar lönsamheten genom att helt enkelt producera effektivare. Ja. Och det skedde förstås genom ett avtal med facket och facket var ju helt nöjd med detta och folk vallfärdade dit för att kunna ta del av resultaten. Så har vi de brittiska försöken med fyra dagars vecka som eh, man höll på med i Storbritannien eh, ungefär för ett år sedan. Och utvärderingen kom tidigare i år. Vad ledde det till? Nöjda medarbetare. Nöjda företag. Eh, lite oklart med lönsamheten kan man säga hur den utvecklades. Skulle det gå att införa i Sverige? Jo, det skulle det gå. Men i Storbritannien är det då så att det är företaget självt kan man säga, som bestämmer att nu ska vi gå med i de här försöken. Men det är också företaget som bestämmer att nej, det här funkar. Nu är det fem dagars vecka igen. Så går det ju inte till på svensk arbetsmarknad. Där skulle ju förstås en eh, fyra dagars vecka ske genom ett avtal mellan fack och arbetsgivare, kanske ett lokalt avtal som i Toyota fallet. Men eh, på svensk arbetsmarknad bestämmer ju inte arbetsgivaren ensidigt sådana här saker. Eh, tredje försök som är illustrativ 60 timmars arbetsdag på Svartedalens äldreboende. Medarbetarna mådde mycket bättre. Inga försämringar av kvaliteten, lite lägre sjukskrivningar. Men bortfallet i arbetstimmar för arbetsgivaren eh, var så stort så att man måste nyanställa 17 personer. Det var små möjligheter att rationalisera. Det är ju det i vård och omsorg kan man säga. Och det blev ökade kostnader för skattebetalarna förstås. Så de där försöken la man ner eh, av politiska skäl kan man säga. Lärdom. Arbetstidsförkortningen måste finansieras på ett eller annat sätt och rationaliseringsmöjligheterna är olika olika branscher större i privat verksamhet och industri, Vårdskola och omsorg skattfinansierad. och då krävs det oftast ett mycket gott skäl för att bara åstadkomma eller för att, bara att göra en arbetstidsförkortning så att säga. Vad blir bättre och sämre av en arbetstidsförkortning? Hälsa och välmående. Upplevd hälsa kan man säga rakt av blir mycket bättre också bättre sömn allmänt välbefinnande. Men det slår inte alltid ut i lägre sjukskrivningar som skulle kunna vara finansieringen av arbetstidförkortningen. och det för oss dit då förstås. Däremot finns det gott belägg för att förläggningsregler, alltså när man ska jobba och makten över när man ska jobba, har positiv effekt på hälsa. Jämställdhet? Ja, alltså, det är inte säkert att arbetstidsförkortning gör att arbetsfördelningen i hemmet blir annorlunda. Det är inte säkert att fördelningen av föräldraledighet blir särskilt mycket jämnare och det är definitivt inte säkert att eh, jämställda löner blir jämnare av eh, arbetstidsförkortning. Klimat och miljö. Ja, där får jag ju säga så här att eh, krävs det för klimatförändringar att vi korta arbetstiden så måste vi göra det för att rädda planeten. Men då är ju min tro att då går det genom lägre konsumtion som är en följd av lägre inkomster helt enkelt. Vi måste bli fattigare och konsumera mindre för att få ner utsläppen. Ja, dela på jobben. Eh, nej, eh, det finns så mycket drivkrafter när man gör en arbetstidsförkortning. Arbetsgivaren rationaliserar. Arbetstagarna vill ha kvar sin månadslön och driva upp lönerna eh, och då blir det svårt. Matcha arbetssökande blir jobbigt och det hela kan gå i stöpet genom ökad övertid. Blir vi fattigare? Ja, vi sänker ju arbetsmängden rakt upp och ner och då blir vi på något vis fattigare. Och frågan är då om produktivitetsökningarna kan kompensera för det. Det blir det svårt. Lägre skatteintäkter. Ja, det blir ju det och därmed problem med att finansiera välfärden. Arbetstidsförkortning är då på något sätt ökad individuell Välfärd. välfärd. Men är det ett tillräckligt gott skäl kan man säga. Politiskt det, ser det ut så här. Vänsterpartiet och Miljöpartiet vill förkorta arbetstiden genom lag. Socialdemokraterna går vidare på ökad ledighet. Ska det bli kortare arbetstid ska det ske i kollektivavtal. Men det finns ju lite interna krav inom Socialdemokraterna om lagstadgad arbetstidförkortning. De ena, partierna de säger så här Vi ska jobba mer, men det betyder inte att vi ska förlänga arbetstiden utan det betyder att fler ska jobba, vilket är en helt annan fråga. Fack och arbetsgivare bevakar ju svartsjukt löneutrymmet och ingenting får ingen annan kraft får påverka det så att säga. Eh, arbetskritikerna tycker jag är intressant. De säger så här Produktionsförmågan är nu så hög så vi kan korta arbetstiden väsentligt. Eh, och det är bra för arbete är egentligen underordning kan man säga. Men vem ska bestämma över det då? Vi har idag då en fråga om att jobba hemma. Den ställer nya frågor. Eh, vad är det för på Vad blir skillnaden mellan arbetstid och fritid? Eh, kan arbetsgivaren släppa sin kontroll och sitt behov av att kontrollera arbetstagarna? Blir prestation viktigare än eh, formell arbetsmängd så att säga? Och vem ansvarar för arbetsmiljön? Och dessutom finns det stora skillnader i förutsättningarna för hemarbete. Ja. Eh, avslutningsvis. Hur kan det här gå till med en arbetstidsförkortning? Vad blir konsekvenserna? Lagstiftad arbetstidsförkortning. Ja, då blir det kortare. Då blir det verkligen kortare arbetstid för man får inte lägga ut mer arbetstid på en arbetstagare. Men det blir också förmodligen lägre löneökningar, lägre skatteintäkter och en försvagad partsmodell. Minskad arbetstid genom kollektivavtal. Ja, då blir det ju fortsatt val mellan att förkorta arbetstiden och att ha löneökningar. Eh, och då har fokus varit på löneökningar. Jag skulle tro att det blir lite skillnader mellan olika grupper där de som jobbar helg och natt och så vidare får ännu lägre arbetstid, alltså av skyddsskäl. Det kommer att vara stor skillnad mellan branscher och sektorer på arbetsmarknaden som har olika förutsättningar som jag sa. Och vi kommer ha en fortsatt stark partsmodell. Och så har vi då. Ökad ledighet. Ja, då blir det ju inte någon särskild arbetstidsförkortning. Men det, ger en, det skulle vara då en ökad rätt att vara ledig för ett särskilt syfte. Och då tänker jag särskilt på kanske utökning av rätten till studieledighet flera gånger under livet för förbättrad omställning. Det finns rätt att pröva företagande och annat jobb. Det blir också viktigt i omställningen och längre semester, till exempel 30 dagars betald semester för alla är också en möjlighet. Och det finns också förslag i tidigare arbetstidsutredningar som jag har varit med i själv som handlar om ett lättare livspussel genom förändrad förläggningsregler. Tänk er att arbetsgivaren måste lämna besked om ändringar i schema en månad i förväg och inte två veckor som idag och att man kan ta ledigt med kort varsel. Det skulle vara två förändringar som gjorde livet lättare för många. Så nej, vi är inte fast i åtta timmars dagen. Arbetstiden kommer att sjunka, men min uppgift här har varit att reda ut lite av förutsättningar och konsekvenser som kan bli av olika vägar framåt. Tack så mycket Mats SMU för det. Ja det ska gudarna veta att du gjorde, höll jag på att säga. Du, jag skulle nästan, ja, med, på ett positivt sätt så krånglar du till det för oss tycker jag. För det var ju ganska mycket saker som, som är i, i soppskålen liksom, här när, liksom, när man ska prata om arbetstid. Och det är ju, vi ska prata jämställdhet lite senare och vi, har, vi ska prata också om hälsa och vi ska prata om arbetskritik och så vidare. Men till dig, du pratar om lön och till exempel med lön och arbetstid som kommunicerande kärl. Är, är det så överallt? Är det inte så att det, om det finns hälsoskäl eller andra skäl, lönsamhetsskäl till att minska arbetstiden så blir väl de här kommunicerande kärlen innehåller väl några fler komponenter? Ja, jag sa ju det och jag hade långtgående planer på att ge en titel för mitt föredrag här. Ett gott skäl. Mm. Man måste ha ett gott skäl för att förkorta arbetstiden. Då måste man kunna peka på att det sänker sjukskrivningarna, det förbättrar lönsamheten eller så. Jag menar om, om Toyota exemplet om det liksom skulle vara om, om det är så mm. att du går ner från åtta timmars arbetsdag till sex timmar och gör om skiften mm. och lönsamheten ökar och arbetstagarna eh, blir glada. Det finns ju ingenting idag som hindrar ett företag från att göra det. Nej, det är väl bara nej. det finns väl inga le, varken avtal eller lagar som som är i vägen. Nej, nej det är, Varför gör de inte det? Då? Eh, därför att de kan inte åstadkomma det. Alla kan inte åstadkomma det eh, och då är det ju. Det kanske inte är, det kanske inte stämmer helt enkelt. Jag har alltså, inte hört talas om något företag hittills som ser en lönsamhetsidé och missar den. De, nej, de, de, nej, de, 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 de kanske inte bara har upptäckt det, men nej, det brukar inte vara så enkelt heller. Eu, de kanske har svårt att rationalisera kan man säga. Mitt syfte här var ju att peka på att det är väldigt olika mellan sektorer. Mm. Toyota är, det, är ett exempel på uh, den typ av tjänster man kan rationalisera mm. man mycket. Uh, lokaler och verktyg och maskiner. Äldreomsorgen, det måste man ju bemanna. Det, då blir anställda nya. Och service, service ja, jämfört med ja. produktion är ju, är ju liksom stor skillnad såklart. Naturligtvis. Ja, ja. Eh, hur många är det ungefär idag i Sverige som jobbar 40 timmars arbetsvecka? 40 timmar. Alltså, vad jag menar alltså, det är ju liksom för att, för egenföretagare är vi ju inte. Det är inte de Nej. jobbar ju som de vill. Höll jag på att säga. Det, Eh, nej men många jobbar mer och jobbar. Många jobbar mindre. Det är ju liksom väldigt olika. Men eh, är du kollektivanställd så har du då 40 timmars. Hur, Hur många kan det vara? Var, vilka är det vi pratar om egentligen? Eh, jag, alltså, i, i rapporten pekar jag på att det finns en överenskommen arbetstid eh, och den är ju vanligtvis 40 timmar på privat sektor eh, och det är ju ganska många. Och sen är det ju då de eh, som jobbar på helger, kvällar och, och så vidare. De har en, en, kompens de en kompensation. Jag, jag vet inte exakt eh, hur många det är, eh, men det är klart att alltså, eh, överenskommen arbetstid i anställningsavtal och kollektivavtal. Det är ju många som har, men sen tillkommer ju de, de här ledigheterna som jag mm. pratade om. då. Eh, precis. Eh, just det. Men så här, eh, jag du får stå kvar här, Mats. Eh. Jag kan stå där. Nej, det är Nej, om du står du. Så här. N nu gör du som jag säger. Ja, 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 <laughs> så, att, jag gör det. så är det, för att annars blir det ett jäkla rännande här. Ja. På något sätt. Utan jag skulle faktiskt då vilja bjuda upp en av eh, de andra gästerna. nämligen eh, ska Jag ska se så jag tar det i rätt ordning, här, då, som det är bestämt. Roland Pålsen. välkommen upp på scen. Eh. Så, då ställer du dig liksom bredvid en Det här tycker jag ni gör ja, jättebra ja. så här långt. Väldigt fint. Hjärtligt välkommen hit. Eh, vilken av de här kategorierna eh, känner du det? jämställdhet, eh, hälsa, miljö, arbetskritik? Var någonstans sätt, sätter du dig i de här? Jag har nog skrivit som. om alla aspekter, men det är väl arbetskritiken som jag ska in i. Som är din, som är din starkaste kraft. Kan det vara så? så. Hur, hur, liksom när, när du hör hans beskrivning om hur arbetstidsläget ser ut och vägar att gå och skäl, ett gott skäl som han nämnde som en mm. potentiell rubrik. Eh, vad säger du? Själ, finns det ett gott skäl att minska arbetstiden? Ja, nej, jag tycker det är jättebra utredning Mats har gjort här. Och, eh, <hör> vissa saker kan man ju diskutera eh, hur det går ihop. En sak du sa Mats var att eh, det finns nog ingen riktig miljövinst här för att folk kommer ändå eh, eh, vilja ha bibehållna löner och det kommer effektiviseras och vi kommer ha fler som jobbar och så vidare. Men sen sa det också att BNP kommer ju antagligen gå ner och det kommer bli mindre pengar till välfärd och så vidare. Och så, eh, då lät det ju som att vi faktiskt blev fattigare, eh, vilket var en förutsättning då för att det skulle ha effekt på konsumtion. Eh, jag, jag tror att det, vi, vi skulle bli fattigare i den meningen att vi antagligen skulle behöva sänka konsumtionsnivån. Och det är en vinst, därför så som vi håller på idag eh, kan vi inte fortsätta. I Sverige konsumerar och producerar ungefär som om det fanns fyra jordklot och det är inte hållbart. Men det, det främsta skälet som jag ser det är att eh, hur mycket vi arbetar är ett bra betyg på eh, hur vi lyckas som industrisamhälle. Därför att eh, sen vi industrialiserades så har vi ökat produktiviteten radikalt. Under 1900-talet har den ökat tiofalt. Eh, sen jag blev född 1980 så har den nästan fördubblats. Så det som då krävde två personer kan idag en producera i princip i, i teorin. Eh, om vi inte kan ta ut det i form av kortare arbetstid, då har vi ett seriöst problem med vårt samhälle. Alltså om, vi, om vi får in en diskmaskin i vårt hem så att den ersätter arbete åt oss, då är ju inte vi i hemmet jätteupptagna av att hitta på ett nytt arbete för att kunna fortsätta ersätta det arbete som diskmaskinen men, gör. Åt. Bara så, nu, är du säker på det? Börjar man inte liksom snickra på altanen då eller tvätta fönsterna? Eller förstår jag? Alltså, är det inte så att man? Finns det inte någonting inom oss som gör att vi vill jobba? Jo, men då måste vi definiera vad arbete är om du går ut och påtar i trädgården så är det klart, ja, det är, man kan ju se det som ett arbete om man vill. Ja, det är som många som jobbar med trädgårdsarbete. Jo, jo precis så är det ju. Man, man kan ju se det som ett arbete att vara med sina barn också, att ta hand om dem. Men det jag menar då när vi ger oss ut på den filosofiska diskursen är liksom att vi klipper av den här väldigt konkreta erfarenheten som de flesta har av vad arbete är. Arbete är för de flesta är förvärvsarbete. och Det kommer i form av ett tvång som ser väldigt olika ut. Vi som står här har antagligen, upplever oss antagligen inte som några slavar direkt även om det är vissa saker som vi måste göra i vårt arbete för att, för att få ha kvar det. Men de som jobbar här ute på Fordora och så vidare i gigekonomin och som måste ha det där jobbet för att få stanna kvar i Sverige. ja Där kan vi kanske tala om något som börjar likna slavförhållanden. Och där menar jag att ju friare vi kan bli från den typen av tvång, desto bättre. För idag är det så att när man frågar människor vad skulle du göra om det blev så rik att du aldrig mer behövde arbeta ja, då säger de flesta att de antingen skulle byta jobb eller sluta arbeta helt. Ungefär en tredjedel, det beror på, man har ställt den här frågan i massor av länder under lång tid, säger att de skulle fortsätta med det jobbet som de har. Och vad Det innebär är att de flesta av oss gör det vi gör på grund av ett ekonomiskt tvång. Och Det menar jag eh, är bra om vi kan reducera det tvånget. Men är det, är det friheten som är det starkaste skälet? Alltså att, vad, möjligheten att göra sina egna val enda timme på dygnet så att säga? Är det det som är det liksom starkaste skälet till att diskutera arbetstidsfrågor? Ja, jag ser det så. Jag ser det som att, att göra någonting som man helst inte skulle eh, göra om man var ekonomiskt fri. Eh, det, det har en krympande effekt på oss. Det gör oss mindre som människor. Så här finns det en stor potential att utforska både som individer och som samhälle. Vad skulle göra om vi inte var tvungna att underordna oss det här arbetet i lika hög grad som idag? Ja, och vad tror du skulle göra? Jag tror att du har delvis rätt att många skulle vara väldigt eh, produktiva och hitta på saker. Det ser vi ju exempel på redan idag. Mycket, som görs, mycket arbete som görs utanför lönearbetet konkurrerar ju ut lönearbete. Wikipedia, till exempel, bygger nästan helt på frivilligt arbete. Det har konkurrerat ut alla encyklopedier som företag producerar. Mm. Um, vi hade Linux ett tag som vi har ett fantastiskt operativsystem som också höll på att konkurrera ut både Microsoft och Apple. Så att mycket sånt skulle säkert hända, men jag ser det ju inte som att det bara är det. Men, det kommer du, men, säkert hända men alltså, du är i princip konsekvensneutral. Alltså, det viktiga är känslan för individen. Sen blir det väl någon typ av samhälle. Sen då, för att, menar, en del av de här tvången vi har har vi ju gett varandra för att vi vill ha liksom, äldreomsorg eller skola. Eller. Det är ju, någonting vi har skapat för att vi tycker att det skulle vara bra om någon utbildade barnen och då blir det någon som tvingas stå i katedern och göra det här jobbet. Ja, och det, det är, är en gemensam överenskommelse vi har gjort. Liksom. Men det är antagligen en sämre lärare som tvingas göra det för att om de hellre skulle vilja göra någonting annat. Så ja, jag ser det som att det har ett värde vad man än väljer att hitta på. Om det nu är så att många kommer att ligga på stranden och bara spela tv-spel och så som man ofta antar. Ja, då är det deras val. Det finns också ett värde i det. Jag har svårt att tro att folk skulle fortsätta med det i all evighet. Jag tror att det är främst är ut så att vissa blir fast i det för att de inte hittar så mycket. Så du ser hela den här diskussionen. Skulle du liksom, det är egentligen på väg mot utopin? Minska lite lite i taget så, så är vi snart på väg. Ja, det är i alla fall ett... Eh, eh, man kan ta det liksom så, som inkrementella steg. Eh, den franska filosofen Simon Weil sa något väldigt intressant nämligen att ingen skulle acceptera att vara slav två timmar per dag. Och Det tycker jag är väldigt insiktsfullt för att det hon sätter fingret på där är liksom att, eh, att vara underordnad eh, bygger på vana väldigt mycket. När du har åtta timmar per dag eller ännu mer då är den normalitet? Men om det bara skulle vara två timmar av dagen skulle det antagligen vara väldigt något som vi var mer resistenta emot. Och där kan vi liksom närma oss så småningom en sån mer utopisk värld. Så tack så mycket Roland! Så här den frågan som Eh, en av de frågorna som vi är inne på, det handlar om hur man mår. Liksom. Hur, hur, målet, och om jag begrep dig Mats, rätt, så jobbar vi ju mindre nu än vad vi gjorde förr. Vi jobbar mindre i Sverige än vad, vi gör, vad man gör i USA och så vidare. Och ändå är vi liksom lite sjukare nu. Så att det inte är inte nödvändigtvis så att de är kommunicerande kärl, arbetstid och hälsa. Och apropå det så välkomnar vi upp Göran Checklund på scen. Eh, det står, står Lars-Göran på olika ställen och det är tydligen också sant, men Göran Checklund är mera på pricken, det, har jag förstått det rätt? Alldeles, <coughs> ursäkta, alldeles rätt. Så, precis. Eh, välkommen hit. Du är eh, forskare och håller på med eh, ja, arbetstid och hälsa i, i huvudsak. Eh, när du hör den här samtalen som pågår här om Huruvida det får hälsokonsekvenser, förhoppningsvis positiva då om man minskar arbetstiden, är det så? Ja, det mesta tyder på att man får det. Alltså man tänker ju här att man får ju egentligen då de här mer tid då man inte behöver arbeta. Och Det ger ju då möjlighet till bland annat mer tid för återhämtning. Och återhämtning är ju någonting som kan motverka effekter utav liksom en hög livsstress, problem med livspusslet, kanske göra livspusslet lättare att lägga. Så åtminstone när det gäller den upplevda hälsan och då olika mått på det, stress, trötthet, samstörningar och sådana saker, det verkar bli mycket bättre. Men det här med sjukskrivningar som Mats tog upp, då är vi ute på lite mer halis. Å andra sidan så är ju de studier som har gjorts om sjukskrivning och arbetstidsförkortning, de är ganska gamla. Vi hade en helt annan nivå av åtminstone stressrelaterad sjukskrivning då. Så det är möjligt att det skulle bli lite andra resultat hur, i hur, hur, stor, hur menar du? Helt andra nivåer på stressrelaterad sjukskrivning? Kan du ja, men nu, lite? Det är ju så att en, nu, vi har aldrig haft så mycket stressrelaterad sjukskrivning som vi har nu. Det är ju, kom statistik nyligen från Försäkringskassan. Och eh, det tror jag är just en typ av ohälsa som kanske skulle kunna må bra av att man arbetade lite mindre. Men så kanske det är. Men... Ja, om jag, om man bara får försöka vara lite djävulens advokat då. Vi jobbar ju mindre nu än vad vi gjorde för 50 år sedan eller 100 år sedan och är mycket mer stressade. Är, kan det vara så att vi, den här lediga tiden vi har fått känner vi oss tvungna att göra massa viktiga och bra saker, kanske vara, inte vet jag ledare för några ungdomsidrott eller man ska laga godare mat eller man ska träna mer själv eller man ska umgås med familj. alltså Det finns ju en press på att vara en annan typ av människa nu. Absolut. Jag tror också att eh, tempot i vårt samhälle har gått upp väldigt mycket och att det är liksom en... Eh, många har också höga krav på sig själv och på sin fritid. Man kanske inte tycker att det räcker med att bara sitta hemma och se på tv och sånt, utan man vill ha lite mer. Men vi ska också tänka på att arbetet har ju blivit mycket mer intensivt helt enkelt. Så även om vi jobbar kortare så kanske vi jobbar betydligt hårdare, har en högre press från arbetet. Eh, och och den är ju liksom en, då kanske det blir att effekten av en kortare arbetstid med en högre press blir egentligen som om vi hade jobbat mycket längre. Ja, det skriver Mats om i sin rapport också. Den här med att det, det fanns någon tendens att man eller du, du, du skrev någonting om att man fyllde arbetstider med en massa saker som kanske inte nödvändigtvis var hårt arbete tidigare. Och nu när man då fick färre timmar på sig att göra, då försvann den tiden i huvudsak. Ja, det kan man säga. Eh, åtta timmarsdagen, som vi införde 1919 föranleddes ju av att eh, man tog bort raster eh, och eh, en lång rad äh, äh, saker som tog tid som inte var direkt produktiva kan man säga. Så att, så att, och det stämmer ju överens med den bilden du har. Du, vi har ju en aktuell fråga som har med arbetstid och hälsa som upp, nämndes tidigare också. Och det är den här diskussionen om dygnsvila och EU direktivet som ju eh, när vi har hört Mats eh, redogörelse. EU direktivet kommer först, sen har vi den svenska arbetstidslagen och sen så avtalar vi om det som vi får avtala om, som inte de här liksom, reglerna förbjuder. Men det har vi tydligen gjort. Vi har, vi, har, vi har gått utanför våra gränser. Kan du berätta lite grann om hälsoeffekterna och vad, som, vad, vi, vad vi pratar om egentligen? egentligen alltså det finns gott stöd för att det är bra att vi behöver minst 11 timmars dygnsvila. Det, är liksom, det finns studier som visar att om man har den här kortare dygnsvila regelbundet i sitt schema så får man högre sjukskrivning, även många sjukdomar som är allvarliga hjärtsjukdomar och sånt verkar ha ökad risk. Man får mer arbetsskador. Och naturligtvis att sådana saker som återhämtning och sånt försämras av det. Så att jag är benägen att tro att det här kommer på lång sikt att få positiva effekter. Men det är ju så att själva sättet man inför det här på är väl inte optimalt. Alltså. Jag menar att det, är en, det, är liksom, det blir ju lite som att de i Bryssel säger att ajabaja Sverige, så här får ni inte göra. Och så får man det här påtvingat. Och då kan man väl tänka sig att många tycker att alltså, det är inte den svenska modellen helt enkelt. Men är det inte det? Arbetstidslagen i Sverige är ju av samma karaktär. Den reglerar ju samma typ av saker Exakt. så att säga, och den är vi ju nöjda med. Är det bara det att det är i Bryssel som är problemet? För att jag menar, vi är ju annars beredda att lita till lagstiftning. Jag skulle vilja säga det att om vi tittar på den svenska sättet vi löser det på så är det ju kollektivavtal. Så det finns ju många branscher där man inte alls har något problem med det här. Men i synnerhet inom vård och omsorg så har man ju haft mycket eller flera kollektivavtal som har gjort att man har kunnat gå under 11 timmar. Och det är ju där liksom den, det här blir liksom nånting som inte stämmer med hur vi brukar lösa de här frågorna i Sverige. Men i princip menar, tycker du, om du tolkar dig rätt att hälsomässigt så är det förmodligen Bryssel som har rätt och kollektivavtalen fel? Absolut. Och Sverige förstod ju det här för länge sen. Vår arbetstidslag säger ju också att man ska ha 11 timmars dygnsvila. Men så man kan säga det att det är bra, men det är ett dumt sätt att implementera det på helt enkelt. Okay. Finns det någon annan sån konflikt som vi sväntar på hälsomässigt, alltså när det gäller den här, den här typen av frågor? Vilken är liksom häl den hälsomässigt största ska jag säga, risken i arbetstids Alltså det är ju sådana fall är väl nattarbete då, men där tycker jag att man ser att där är det väl inte på gång någon... Alltså vi kan ju inte lagstifta bort nattarbetet. Vi kan ju se till att, det är, att vi inte har onödigt nattarbete och det vet jag att Arbetsmiljöverket jobbar mycket med. De ska ju ge det tillstånd om man ska få ha nattarbete. Eh, så att där tror jag faktiskt inte att det är någonting som... Jag ser inga så att säga, alarmerande saker runt hörnet när det gäller just den frågan. Utan, men vi får leva med de här vårdanställda och brandmännen som diskuterar dygnsvila. Det, det kommer, den striden löser vi kanske inte på, på en kvart. Nej, och dessutom så kan väl inte arbetsmarknadens parter lösa den riktigt utan det måste väl i sådana fall regeringen ta tag i genom att då handlar det väl i dialogen med EU, helt enkelt. Kommissionen. Vi säger någonting om att äh, alltså man får alltså inte kollektivavtala om lägre nivåer än vad direktivet säger så att man kan inte sluta ett kollektivavtal om 10 tim timmars dygnsvila. Så att kollektivavtalet är i princip olagligt. Ja, det blir giltigt. Ja, Men det struntar ju de i. Så att de ah, då hamnar det <laughs> i, i domstolen förr eller senare. Det så finns det fall som har gjort. Mm. Ja. Eh, Tack så mycket, Göran. Eh, då går vi vidare. Vi har många experter som kan mycket saker. Nu ska vi prata eh, jämställdhet en liten stund. Ingrid Sackerson, eh, välkommen upp. Och då får ni kanske, Göran, när du kommer lite närmare Roland, så ska vi se här. Eller, ja, ni, får plats, ni får plats där borta allihopa. Det, se, det känns, känns bra. Eh, hej, välkommen! Ingrid, Tack. professor i psykologi, Mittuniversitetet. Yeah. Och eh, ett eh, av de ämnena som du är specialist på är typ det vi pratar om här idag. Eh, bland annat så har du varit inblandad i eh, Östersund och gjort ja du har varit med och, och, i ett, och studerat ett försök som har gjorts där med kortare arbetstid. Kan du berätta lite om det? Ja, precis. Vi eh, eh, kan man säga utvärderade ett försök som man gjorde i det kommunala bostadsbolaget Östersundshem eh, 2018 2019 eh, och det initierades av HR-chefen, därför att man hade en ganska skenande eh, sjukfrånvaro, framförallt framförallt bland kvinnor. Eh, och då satsade man på det här projektet att man ville hålla på i 18 månader. Man hade sett många andra projekt eh, på andra sätt, men man hade på andra ställen där man bara hade haft eh, ja, eh, en tid eh, på sex månader och det här ville man göra eh, riktigt långt för att se om man såg några effekter. Och det föregicks också med en ordentlig ledarskapsutbildning för cheferna för att hitta sätt att effektivisera arbetet. Och man införde det här som förtroendearbetstid, det vill säga att man fick rätt att gå hem efter sex timmar om man så att säga hann med sitt arbete. Det skulle inte anställas någon mer personal och det gjorde man in, initialt inte heller. Eh, man kan säga egentligen att det här projektet det, det, det fullföljdes men sen hände, hände det ganska mycket saker under tiden som gjorde att påfrestningarna för personalen blev väldigt stort. Det, det som hände var en stor skandal där vd egentligen mjölkade pengar och förde över till det lokala fotbollslaget. Som har, sett Öst som har läste Östersunds hört. fotboll. Google, ja. Google ja. Östersunds ja. fotbollsklubb ja. Jag ska inte prata mer om det. <laughs> men, men det var lite intressant eftersom vi ändå följde upp det här. Vi hade en enkät som vi, som vi gjorde både före, i mitten och i slutet av det här projektet. Dessutom Eh, så hade vi några eh, uppsatser, studentuppsatser i form av intervjuundersökningar eh, under tiden. Men precis som man ser på andra håll så såg vi ju då att väl, det subjektiva välbefinnandet minskade, nej ökade. Ja, det var ju, hade det varit –Det Sömnproblem eh, minskade. Det vi inte såg någon effekt på stress eh, och inte heller någon generell effekt på Eh, konflikt mellan arbete och privatliv. Eh, däremot så kunde vi se lite interaktioner då, inte så mycket med kön faktiskt som vi trodde, eh, utan för det är mer komplicerat. Vi tittar i vissa fall så såg vi effekter. Vad var fråga så? När du säger att vi såg det här, är det svar på frågor, alltså subjektiva mm. upplevda skillnader eller ja. är det mätt? mätt Nej, vi har, det är subjektiva upplevelser. Ja. Vi har också följt eh, sjukfrånvarostatistiken och den minskade ganska drastiskt eh, också, fra, framförallt för kvinnor. Män hade inte så särskilt hög eh, sjukfrånvaro så att den, blev, den blev i princip obefintlig under den här perioden. Men efter det, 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 de, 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 de eh, turbulensen som var mot slutet av det här projektet Ehm, och egentligen så handlar det om att man bytte styrelse och bytte bytte vd faktiskt och som man var tvungen att byta ytterligare en gång. Av, I princip var det effekter som inte har varken nej, det har varit, att göra. Nej, nej, och, nej, men som men bara... det som är intressant är ju ändå att eh, som sagt stress och påfrestning ökade inte på slutet. Arbetsklimatet blev sämre men, men, eh, men, i, men, och sjukfrånvaron ökade igen. Men den subjektiva upplevelsen var fortfarande och det man sa väldigt mycket, det man framhöll i väldigt stor utsträckning, det var framförallt just det här att det var förtroendearbetstid, att man fick förtroende att gå ner i tid. Så även de som faktiskt inte kunde ändra sin arbets... De, de tyckte att jag kan ju, om jag, eller jag får ju gå hem om jag kan. Och bara den känslan var, var ganska viktig. Sen berättar man också eh, att det man använder den här tiden till eh, var ju väldigt mycket utsträckning eh, återhämtning. Vilken typ, av, vilken typ av tjänster är det vi pratar om? Det är lite fastighetsskötning och Ja, det, det är egentligen är det liksom? två, två. Det är administrativ personal ja. som sitter inne på kontoret och det är därför också kanske de var mest påverkade av de här organisatoriska problemen som man hade mot slutet. Eh, och och sen har man de som är ute i driften då ute och sköter. Laga, fast, ja, och precis, det ja, precis, hus städa, och städar ja, trädgårdar ja, och sånt. Ja, Bota i trädgården. Ja. ja, precis. <laughs> och, och därför är det också svårt att, Och det här kan man ju se. Det finns också väldigt stora könsskillnader där. Det är mer kvinnor inne på kontoret och mer män ute i driften. Men och underhållet så att när man ser som vi ser då vissa könsskillnader så kan vi inte säga om det, om det beror på. Eh, att man har olika livssituation som män och kvinnor. det vill säga mer kanske ansvar då för, för hem och familj som kvinna eh, eller om det har att göra med den typen av arbetsuppgifter som man har. Kan man dra alltså, om man ska försöka, Kan man dra några slutsatser från det här försöket som man kan liksom sprida? Alltså, finns det några saker som man kan lära sig av det här försöket som gjordes i Östersund? Det är ju svårt i och med att det, är, det, är ju inte, det, har, det har ju inte så stor kontroll som man skulle önska. Då. Helst skulle man ju väl ha haft en parallell organisation. Att att ta vilken som, vilket bostadsbolag som helst kan ni väl ta och jämför. Jo visst, men det är inte självklart att man är intresserad av att vara med i en undersökning där man, en, där man då, för att bara vara där, där poängen är att man ska ha då sämre välbefinnande och sämre <laughs> sömn och så vidare. Det, det kanske man inte vill ställa upp och så det, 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 det var inte det. Alltså Jag tycker ju den lärdomen som, som är mycket utifrån just det här hur man om man pratar utifrån ett jämställdhetsperspektiv då. Det är, jag tror kanske inte att man går hem och gör mer hushållsarbete eh, utan eh, det man säger är just att man använder den här mycket till egen tid. Det, det tycker jag eh, man kan se. Eh, sen kan man ju också se att det, är, det här med, med eh, kön och arbete är väldigt mycket komplexare än vad man kan tro. Uh, för att vi kan ju se att vissa, vissa av de här faktorerna när det gäller roll, konflikter och krav och så, så ser vi egentligen att det blir, vi ser en större effekt av om man har barn eller inte eller om man faktiskt är sammanboende eller inte om man är ensamstående eller sam sammanboende att det verkar överhuvudtaget <laughs> om man är sammanboende så är det mer påfrestningar så att, så att man har ju svarat mer tror jag, utifrån ett livsperspektiv ändå, alltså mot den bakgrunden. Och det tror jag också att man måste. Jag tänker på den här rapporten som där den här tre tårtan med tre Tårtbitar, åtta timmar arbete, åtta timmar vila och åtta timmar fritid. Men det är ju faktiskt en tårtbit som saknas här och det, det är ju det liksom obetalda arbetet. Uh, och jag tror att man måste, man måste väga in det i mycket större utsträckning när man, när man studerar uh, uh, arbetstid. För jag tror att man tittar på, när man svarar också på överhuvudtaget uh, arbetsmiljöenkäter så gör man det mot olika bakgrund beroende på vad man har för mm. familjesituation, kön, barn. Men tror du eh, Mats skriver, eh, han antyder inte det, utan han har med det som en, en liksom risk som kan finnas om man gör en arbetstidsförkortning, att det faktiskt inte på något sätt skulle hjälpa jämställdheten. Utan att det, är det inte då så att eftersom fritiden, om vi nu säger det, man kallar det fritiden, mm. eller ger också, riskar man mer då? Städar mer då? Mm. Mm. Och, att, och att könsrollerna som eventuellt existerar bara befästs ännu mer, Kan det finnas en sådan risk? Alltså jag tror att man, eh, man ska inte tro att det har jättestora effekter. Eh, tror jag. Och det, det är väl det som andra också har kommit fram till. Eh, som sagt, alltså man får mer egen tid. Det är inte självklart att man lägger mera tid på, på, på hemarbete. Man kanske faktiskt använder det till återhämtning oavsett om det är man eller kvinna. Eh, och Kvinnor kanske återhämtar sig bättre därför att man inte... Eh, man har ingen utav... Eh, man behöver de här två, två timmarna, men men, det är ju inte det, det. Det finns ju också en risk att man döljer ojämställdhet om man tittar just på, på livs eller på så att säga dygns tiden vad man allokerar eh, sitt arbete. Det, det kan ju dölja eh, ojämställdhet. Men som sagt, det blir en, det blir en möj möjlighet för de som är dubbelarbetande att återhämta sig. Precis. Men det är väl också vet, lite det som Roland pratade om här, att det är det ett påtvingat arbete där hemma som man har så är det ju ingen frihet ändå. Mm, att, mm, det, mm. kanske man inte vill mm. ha den friheten. Frihet. kanske man hellre är på jobbet ja, och, ja. och gör, gör saker och ting. Så där. Jag menar, jag, Ja, jag tycker att man måste. Jag, jag tycker att man skulle behöva beforska mycket, mycket mer det obetalda arbetet. Det, det finns ju inte ens definitioner av det. Vi mäter i undersökningar hur mycket tid man lägger på hemarbete, men det kan man ju göra på väldigt många olika sätt. Man ska, måste man stryka lakan eller inte till exempel? Det, det, det kan man välja. Alltså det finns mycket många olika saker som man kan. kan göra och dessutom så finns det ju det här som påverkar också som kanske jag vet inte om det påverkar eh, mammor mer än pojk, eh, pappor. Att det ställs också större krav från samhället utanför eh, jobbet på vår tid. Skolan ställer mera, mera krav på att vi ska vara delaktiga i våra barns liv. Föreningslivet kräver en hel del eh, av föräldrar att stå och sälja korv på fotbollsmatcher ja, och så. Ja, och ju mer fritid man har desto mer... Annars är du en dålig stress, förälder. ...säger jag. Ja. Ja. Ja, men det är väl det som Göran nämnde också det här med mm. att liksom stressen, har, vi har ju stressen i oss, liksom, även mm. kanske om man går hem från jobbet. Du, vi, vi har faktiskt fler personer som är experter. Vi har ju, är ju trots allt en arbetslivstankesmedja och då har vi en facklig företrädare på plats och det är Johanna Andalin som är utredningschef. Säger välkommen till dig, utredningschef på DIK, DIK, som ju organiserar ja, informatörer, kommunikatörer, bibliotekarier. Vad har vi mera? Mm. Ja, ganska många inom kultursektorn, arkivarier, museianställda, arkeologer och så vidare. Så ganska breda grupper. Där. Precis, så att säga. Ja, okay. Och ni är ju ett fackförbund inom Saco, mm. alla akademiker. Eh, och driver idén eller driver frågan om att minska arbetstiden enligt era medlemmars önskemål. Kan du berätta mm. om era krav? Ja, nej, men vi har ett kongressbeslut på att driva eh, frågan om arbetstidsförkortning. Ehm, en vision om 35 timmars arbetsvecka som är ett krav som våra medlemmar har drivit ganska länge. Frågan om arbetstidsförkortning har varit uppe på jättemånga kongresser ehm, och anledningen till att de vill ha kortare arbetstid är ju olika, men det som är mest genomgående är ju frågan om vad vill vi göra med våran tid och våra liv? Många av våra medlemmar trivs bra på sina jobb och tycker att det är väldigt meningsfullt för det mesta och roligt för det mesta. Men de tycker också att livet utanför arbetet är meningsfullt och skulle vilja ha mer tid till det. Ehm, och då, då måste man ju fråga sig hur kan vi? fördela tiden på bästa sätt? Hur kan vi dra nytta av produktivitetsökningarna som vi ser nu och framförallt kopplat till AI? Eh, kan vi använda dem för att korta arbetstiden? Och jag, tyckte, jag jag kollade på. Vi gjorde en enkät för några år sedan och bland medlemmarna. Jag kollade lite på de citaten innan jag kom hit. Jag tyckte att en person där skrev det väldigt bra. Jag undrar vad det är för mening med teknik och digitalisering om det inte friar människor till att göra andra saker än att jobba? Och det är väl någon slags grund till det vi pratar om också kopplat till det du sa om att det måste finnas ett gott skäl. Så jag tror att det finns flera skäl, om ni har pratat om dem på olika sätt, klimat och, och hälsa och så vidare. Men, men ett skäl är kanske också den här grundläggande värderingsfrågan. Vad vill vi med samhället? Så det är väl lite grann bakgrunden till att vi driver det, och vi Tror ju att, eller det som vi vill och det som vi driver är ju att korta normalarbetstiden i lagen. Det tror vi är den mest framkomliga vägen för att det ska bli en jämlik reform som omfattar alla på arbetsmarknaden och för att man ska kunna ja, men förändra också de sociala trygghetssystemen, socialförsäkringarna, a-kassan, pensioner. Allting måste ju hänga med i den här förändringen och så blir det inte om man bara gör olika förkortningar för vissa grupper här och där. Sen så tycker vi att det är jättebra med de olika avtalslösningarna som görs också. Det är jätteintressant att följa alla de här stora försöken som man gör både internationellt och i Sverige nu. Och det ser ju vi som ja, med positiva exempel, vi kan samla in erfarenheter, hur hur man faktiskt kan gå till väga. Men det finns ju många kollektivavtal som har en arbetstidssiffra i sig som är mindre än 40 timmar idag. Mm. så att säga. Mm. Varför går ni inte den vägen i eh, era avtal istället? Ja, men man kan gå den vägen också, men vi tror att det kommer få mycket större genomslag om man eh, genomför en lagstiftning och det blir mer jämlikt. Det omfattar alla på hela arbetsmarknaden. Jag tyckte du har en poäng med att såklart att om det är så att man har en, en, en utveckling som går där vi skiljer våra arbetsliv väldigt mycket åt så kan försäkringssystemen liksom slida lite grann kanske. Men arbetsmarknaden ser ju väldigt olika ut. Finns det inte en risk att om man gör en, ett Alexanderhugg över hela arbetsmarknaden att det faktiskt blir orättvist eftersom det ser så väldigt olika ut inom olika sektorer? Jo, arbetsmarknaden är ju orättvis. Det är en ju oavsett hur många timmar vi jobbar. Det var ju även innan vi gjorde den senaste arbetstidsförkortningen och det måste man ju jobba med på massa olika sätt. Det, gör ju, det är ju det vi som fackförbund försöker jobba för att ändra på. Men jag tror inte att man kan lösa det genom arbetstidsförkortning och att bara göra lite duttar här och där, utan då tror ju vi mer på att man förändrar normalarbetstiden. Nu är du den enda som är liksom facklig företrädare. Ursäkta mig Mats, men idag är du liksom utredarperson här. Då. Men, eh, så du får representera alla möjliga fackförbund idag. När du hör om den här konflikten som finns, ja, du har ju naturligtvis läst om den också, den här konflikten om dygnsvila och EU-direktiv och så. Eh, där står, finns det ju en konflikt mellan fackförbunden och lagstiftningen där man liksom vill gå sin egen väg. Där vi liksom, Facket skulle ju då i det här fallet eller kanske är det inte facket, är det kanske medlemmarna snarare än fackförbundet? Är, liksom, den här konflikten, kanske, jag vet inte om den skulle dyka upp inom era sektorer riktigt, men kan du ändå försöka sätta in i det, liksom, hur man som fackförbund skulle agera om man tycker att arbetstidslagstiftningen är fel? Jag förstår inte riktigt frågan. Alltså om, du menar om hur man som fackförbund ska agera om, om vi får en lagstiftning dina med, om en dina medlemmar, dina medlemmar tycker mm. att så här, arbetslivstag, vi, vi vill göra annorlunda. Vi vill ha det sämre än mm. hur det är på, i lagstiftningen. Ja, i, på ett sätt så är det ju det den här handlar om. De vill ha en kortare dygnsvila liksom, mm. ja, mm. än vad som eh, man måste ha. Mm. Nej, men, vi måste ju ha någon slags standard som samhälle. Det är därför vi har lagar kring hur vi vill att det ska fungera. Sen har vi arbetsmarknadens parter som reglerar genom avtal och gör anpassningar till olika branscher och det skulle vi ju fortfarande ha i det här fallet också, även om vi skulle ha en en ändring i lagstiftningen så skulle ju arbetsmarknadens parter behöva vara väldigt väldigt involverade i att anpassa avtalen. Det är ju så det funkar och det skulle behöva göras på lite olika sätt i olika yrken och branscher. Och där ser ju vi när vi har kollat på många av de försöken som har gjorts, att det, en viktig faktor är att medarbetarna får vara väldigt involverade i hur man gör den här förändringen i de som kan verksamheten bäst och vet hur man kan organisera arbetet annorlunda. Och, och vad man behöver se, göra för att se till att det inte blir mer stress för, bara för att man jobbar kortare och så vidare och vart man kanske behöver täcka upp med, med folk och så där. Så att det är ju en sån faktor. Men, men, och det är ju sånt som arbetsmarknadens parter skulle behöva sitta och prata om och förhandla fram ändå. Mm. I, I Mats rapport så skriver han ju det här om, om de kommunicerade kärlen och lön och, och arbetstid och så vidare. Svarade era medlemmar på det, den frågan också? Mm. Det är fem timmars arbetsvecka, shit, gett sämre betalt. Ja, eh, våra medlemmar svarade att ja, vi tycker att kortare arbetstid är viktigare än högre lön. Men vi kan inte helt strypa vår löneutveckling, för vi måste kunna betala hyran. Vi måste följa med i och kostnadsut pris- och och kostnadsutvecklingarna i samhället, så en viss löneökning måste vi ha. Men, men det är viktigare, eh, tycker de, med kortare arbetstid. Eh, och ja, men, det kanske är så att vi måste eller det måste vi ju. Vi har ju pratat om klimatfrågan. här. Vi måste ju tänka om lite kring hur vi. Vi kan inte bara få högre och högre och högre löner hela tiden och, och konsumera mer och mer. Det funkar inte så. Men, men, men alltså, om det är så att era medlemmar tycker att det är helt rimligt att minska. För att det handlar ju såklart om att om timlönen ska ju då naturligtvis ökas med indexet mm. här då, medan månadslönen kommer att bli lägre eftersom man jobbar färre timmar. Mm. Om det är okej, okay, då, då det är väl, kan ni väl liksom bara lägga fram i avtal? Det är Arbetsgivarna skulle inte ta någonting emot det. Ja, men inte, vi vill inte helt drypa löneutvecklingarna. Eh, det, det vill vi inte. Och sen så ser vi ju att ja, men det inte. Det kan inte bara finansieras genom mm. löneutrymmet, utan vi kan till exempel dra nytta av den här ai utvecklingen som vi ser nu. Hur kan den komma både arbetstagare och arbetsgivare till del? Alla de här andra möjliga positiva effekterna kan också var, bidra till att, att finansiera det. Så jag tror inte att det är riktigt så enkelt som du uttrycker det nu. Jag, jag tycker inte det. Jag försöker ställa lite liksom kluriga ja. frågor bara. Ja. Så att det så. Eh, tycker ni att ni har resten av fackförbunden med er på den här, i den här frågan? Um, nej, vi är väl ganska ensamma, tror jag, om drivare eh, så pass hårt och genom lagstiftning. Många driver det ju på, på olika sätt genom eh, ja, men förändringar i avtal. Vissa har krav på arbetstidskonton och olika lösningar eh, kring det där. Så nej, det, vi är väl ganska ensamma om att driva det så eh, hårt. Men eh, jag känner ju verkligen att det börjar bubbla ganska mycket eh, nu i hela samhället och även i fackföreningsrörelsen, så att jag tror att det kanske kan hända saker framöver. Unga är ju väldigt positiva också till de här frågorna och tycker att det är viktigt med kortare arbetstid och klimatfrågorna också. Så att vi tror ju att det här kommer att hända och då måste ju fackförbunden vara med i den utvecklingen och se till att det faller ut på det sättet som vi vill. Tack så mycket, eh, Johanna. Eh, och, eh, nu tänker jag först lämna ordet till Mats här igen. Men, och sen öppnar vi lite grann för ett litet samtal om ni har frågor ni vill ställa varandra. Och sen så bryter vi och sen startar vi igen, så ni får vara med. Okay? Så, Mats, vad säger du när du har hört de här eh, prata om utifrån reflektioner utifrån din rapport? Har de förstått vad du har skrivit? Ja, absolut allihop. Jag börjar där. Jag har förståelse för att driva frågan i lagstiftning. Frågan är om ni får med er det, men det blir svårt att få så att säga en löneökning och en arbetstidsförkortning samtidigt. Det kommer inte fungera med så som vi har det ordnat idag med ett löneutrymme och så vidare. Och får ni en arbetstidsförkortning i lag kommer den ändå betalas med löneutrymmet. Det är ju en poäng i min rapport. Ehm, ja, alltså jag skriver ju att det finns inga påtagliga jämställdhetseffekter av en arbetstidsförkortning, ehm, varken när det gäller det obetalda arbete, fördelningen av det när det gäller uttag av föräldraledighet och inte när det gäller löneskillnader. I själva verket så kan ju eh, löneskillnaderna cementeras av en arbetstidsförkortning. Alltså om, om man får jobba 30 timmar i veckan men får samma lön, ja då blir man ju mer nöjd med det jobbet. Även om det då är ett förhållandevis dåligt betalt jobb. Så att säga. Ja. Eh, Alldeles riktigt också att det är svårt med effekterna på hälsan, den upplevda hälsan är bättre. Vi behöver en reglering. På arbetstidsområdet. Det är skyddsregler. Vi är med i EU och vi måste anpassa vår arbetstidslag till EUs arbetstidsdirektiv. Ska man ha eh, kortare? Ska, ska man, vill man inte ha 11 timmars dygnsvila? Då ska man inte försöka göra undantag. Det ska man göra tillfälligt. Om det är akut eller tillfällig verksamhet då kommer man göra undantag. Men vill man ha tio eller nio timmars dygnsvila, ja, då måste man politiskt sänka skyddsnivån. Och det vill vi inte. Det är inte bra. Nej, och Roland, ja, jag förstår ju ditt perspektiv eh, och det är fantastiskt. Vi ska frigöra människor och det är jag med på. Problemet är ju hur ska vi fördela? Hur ska vi gå till väga när vi fördelar samhällets värdeskapande? Och så som vi gör idag, Vi har värdeskapande produktionsresultat. Det första som händer är lönebildningen. Då får arbetstagarna sin del i form av löneökningar och så får företagen behålla resten. Sen beskattar staten oss, företag och hushåll för att få pengar till det gemensamma. Och det är ju svårt att eh, upprätthålla den, det systemet för fördelning av värden. Om vi kortar arbetstiden genom lagstiftning, då sätter vi parterna på pottkanten. Det där kändes lite grann som att du måste få. <laughs> det var väl Fint ändå. Jo, Nej, men jag förstår att man måste göra någon konsekvensanalys Men ibland, ibland kan jag tycka att det blir väldigt så fyrkantigt och lite skenvetenskapligt alltihop där bara vissa parametrar plockas in. Lönutrymmet, är det nåt matematiskt man kan räkna fram så givet icke-politiskt tal, ungefär? Nej, så ser jag det nog inte riktigt. Och här finns det ju andra saker man kan plocka in. Du säger att en del av kakan får arbetstagaren, en del av kakan får företagen. Men hur har de kärlen, så att säga, förändrats? Ja, där har ju vi i Sverige eh, sen 1990 den snabbaste ökande ojämlikheten i hela OECD. Så någonting har ju hänt där med fördelningen. Eh, en annan sak man kan säga om lönutrymmet som jag tror att liksom känns lägligt att nämna det är ju att mer än tio års lönutveckling har ätits upp av inflationen så är inte detta är ett gyllene tillfälle att både få tillbaka i arbetstid och ökad lön för de som tjänar allra sämst, skulle jag då säga. Eh, en annan så lite skenvetenskaplig idé är att man <hör> tror att man kan beräkna det här med hälsovinster väldigt exakt utifrån eh, lite halvhjärtade eh, experiment. Alltså jag, jag tycker det är jättebra att man ändå försöker eh, räkna på vad händer om man nu får gå hem efter sex timmar förutsatt att man har producerat det man ska och så vidare. Men det är ju inte riktigt samma sak som att införa sex timmars arbetsdag i ett helt samhälle. Vad det skulle innebära, som Mats var inne på, är ju att man måste anställa fler. Och här finns det ju en annan sak som är rätt så viktig att nämna och det är att under 50-, 60 70-talet så hade vi i Sverige en arbetslöshet mellan 1 till 2 procent, ibland var den uppe i 3 procent. Sedan 1990 så har vi i Sverige haft en arbetslöshet över 6 I dag ligger den på 7,5%. Hur ska man få in fler i jobb? Ja, ett sätt är ju faktiskt att dela på jobben. När Frankrike införde eh, 35 timmars arbetsdag så såg man en effekt att man anställde fler. Så jag, jag försöker bara säga att eh, exakt hur det kommer att bli kan vi aldrig veta helt. Man kan förhålla sig lite så där, eh, vad ska man säga, ha något slags bondförnuft i det hela och säga vi blir mer effektiva. Borde vi inte kunna arbeta mindre då? Sen får man göra en konsekvensanalys, det, det är jag helt med på. Men, men att helt låsa fast i att det kommer innebära att vi inte kan ha högre löner och så vidare, eh, det tror jag inte. riktigt. Men finns det någon konsekvens då som skulle göra att du skulle ändra dig? Uh, alltså att, om man gör en konsekvensanalys och så kommer man. Oj, det blev så här. Nej, men då vill jag inte. Ja, uh, en viktig sak som är viktig vad det gäller det här med jämställdhet det är ju att, att vissa som du var inne på tycker att det är mycket skönare att vara på jobbet. Det är ju djupt besvärande empirisk verklighet. Och här finns, äh, äh, här, det, det, är, det är en sån sak som jag kan lite förvi, bli lite förvirrad av. Och här tycker jag Ali Arlie Hochschild, då, en amerikansk sociolog har gjort en väldigt fin studie som heter The Time Bind, där hon gick ut till ett företag där alla anställda som då var någon slags övre medelklass fick valet att antingen gå ner i arbetstid eller gå upp i lön. Och nästan alla valde att gå upp i lön trots att alla levde med tidsbrist. Så studien handlar om vad beror det här på? Det börjar som en arbetslivsstudie men går mer och mer över till en familjestudie. Och vad hon hittade då var att eh, så som familjer ser ut idag, med skilsmässor och man sätter ihop i nya konstellationer och framför allt har man inte så mycket tid för sina barn och så, så blir familjen väldigt mycket av en... Eh, ett ett centrum för skuld. Man upplever otillräcklighet i familjen och man upplever det som ett väldigt stort kaos. På jobb däremot så är det väldigt ordnat. Det finns artighetsregler. Det finns inga barn som kritiserar och säger att du är dålig utan om du är chef så förstår dina underordnade och underordnar sig och så vidare. Så på jobbet kan vara mycket skönare på så vis och som en av de intervjuade säger så han att han trivs bättre med sina kontorsbarn än sina riktiga barn. Men det här är ju som jag ser det inte något som är liksom skapat av naturen utan det som är sorgligt är ju att det faktiskt är en konsekvens av att om vi lägger familjen och allt det i andra hand, ja, då kommer det att bli mindre roligt med allt det. Om, om vi lägger all vår tid från utbildningen och framåt på att bli så bra på att jobba som möjligt, då blir vi bra på det. Så blir vi mindre bra på allt det andra i livet. Och Där gäller det på något vis att, att bryta en ond cirkel, som jag ser det. Så du menar att vi ska liksom träna på att bli bra utanför jobbet? Annars så, för att är vi inte det så kommer ju det här gå åt helvete liksom, helt enkelt. Ja, jag tror att livet kan vara en konst i sig, men jag tror inte vi måste ha upprätta kurser. Och så, jag tror att människor skulle vara bra på att utveckla det själva. Göran? Jag tänkte säga, vi har ju ett ständigt pågående försök inte ett försök, det är ju faktiskt en realitet när det gäller att sluta jobba. Det kallas för att gå i pension. Mm. Och Man ser ju att pensionärerna i början, sådär när de är 65 till 70 det är de som är de lyckligaste i samhället. Det är, de, får, de sover och återhämtar sig mer, de mår bättre och så vidare. Så vi vet ganska... Om vi kan acceptera pension som en modell för det här så vet vi nog att det är ungefär vad man skulle göra. skulle Jag vilja säga. Jag skulle också vilja lägga till en sak, och det är det här med... Man säger ju då att ja, men man mår bättre men vi hittar liksom inga effekter på mer liksom hårda mått på hälsa. Men om vi nu leker med tanken här. jag har i min forskning sett att man sover ungefär en halvtimme mer när man har sex timmars arbetsdag. Man använder en del av det. Det är jättebra. Det är, är någonting som har klara hälsoeffekter. Om vi tänker oss nu att det är fem miljoner i Sverige som arbetar och som börjar sova en halvtimme mer om dagen på vardagar och så ställer vi det mot att vi också har ungefär 30 procent som har ganska allvarliga sömnproblem av de som arbetar. Och vi säger att den här halvtimmen kanske ger att vi kan få ner den till bara 15 procent. Så är det en otrolig vinst för folkhälsan. Det är bara det det kommer vi inte in i när vi gör våra småskaliga studier utan ska vi kunna utvärdera sånt då behöver vi liksom klämma i lite hårdare helt enkelt. Men det finns ju länder som har gjort sådana här tydliga stora arbetstidsförändringar där man skulle kunna titta på hur, vad som har hänt. Precis. Det finns storskaliga Man kan väl säga det att det är ett problem som är då, för vi har ju Frankrike, mm. det är väl det landet man tänker på där. Men det är ju så att det finns ju, det händer mycket andra saker i Frankrike också. Så det är, liksom att det är väl där problemet vi har, att det kanske inte alltid bara går att isolera det till en faktor. Det kanske var så att 35 timmars veckan var väldigt positiv för deras sömn men det kanske hände andra saker parallellt i samhället som liksom gjorde att det inte kom fram så tydligt. Tack så mycket. Ann-Therese, du inledde här och pratade lite grann om alla de här utmaningarna och diskussionerna och att det var högt på dagordningen och så vidare. Du är väl ingen tvekan om att den här diskussionen som har pågått här har, framför så är det ju så många olika perspektiv. När du har lyssnat på det som de här superstjärnorna här har sagt, vad, vad tänker du? Var liksom, går man vidare någonstans? Vad, är liksom, vad kommer hända? Ja, Jag tycker det är otroligt intressant att lyssna på er allihopa. Och det är väl därför vi också gör den här seminarieserien. Och just värderingar fastnade jag för. För det är nämligen nästa seminariseringsavdelning kan jag ju reklam för här direkt. Och att Ni är välkomna tillbaka den 7 december. När vi tar då del två och djupar i just den värderingsförskjutningen. För jag tror inte vi ska... Jag tror vi underskattar den värderingsförskjutning vi ser i, i framför allt globalt men i, också i yngre generationer. Vi måste vara beredda på den. Jag tror att vi är li, kanske, Parterna kanske är lite naiva när det gäller mm. den. Eh, det är väl det som jag hoppas att, att vi ska kunna våga djupa i. Och Jag tror att vi också underskattar det här inflytandet, viljan det var någon som nämnde att man vill känna att man kan gå hem även om man inte gjorde det. Det var någon som nämnde det. Just att makten och viljan till inflytande på jobbet kommer också öka. Och kunna så. Du, du, du är ganska många fack, oh, fackförbund vet, oh. som, som, som äger och liksom står bakom Futurion. Det är ju hela TCO-kollektivet och lite fler. Men det Tror du att de kommer att, och även de andra fackförbunden såklart, driva arbetstidsfrågan? Kommer, liksom, kommer det bli en, en stor fråga inom kommande avtalsrörelser? Ja, vi får väl se. Det vet jag inte. Men jag tror att alla fackförbund åtminstone vi behöver verkligen djupa och bottna i frågan själv. Det tror jag. Så jag tror att Det, det är ingen fråga man kan avfärda, utan man måste verkligen gå in i den. Det, så det, jag kan det säga visar ju ett exempel jo. på att de har gått genom medlemsenkäter och kongressbeslut och så vidare. Och det är, väl, är det så du menar att alla borde göra? Ja, ja. De, de får väl säga. Jag ska inte föregå här, men jag hoppas att, att, att man tar upp frågan. Ja, det hoppas jag. Men jag tänker på just det här, att vi behöver... Jag tänkte nu... Man, jag, jag, bara huvudet var fullt också. Men man sover mer, sa du. Det, det lät. Jag är tonårsmamma och jag tycker att det är någonting som, sömn är alltid något som vi bråkar om hemma. jag tänkte att Man kanske också blir snällare. Det tänkte är också sån där bra grej att, att ha med oss. men och Just det att vi behöver jobba mindre, kanske slår det mig, för att kunna orka mer och längre. Det är också en sån där grej som jag tar med mig till fortsatta samtal. Så att, och Vi såg faktiskt under pandemin så gjorde vi en hel del mätningar om vad man gjorde då med sin tid. Vi, fann, vi vann ju väldigt mycket tid att slippa pendla säkert i storstadsområden. Vad hände då? Då såg vi faktiskt ganska snart att man fick ett ökat, man orkade engagera sig i lokalsamhället. Ja, man blev fotbollstränare. Man hade ju sjukt lång kö, alltså hur många som helst hade mycket tid till det, men också ökad liksom, trädgårdsodling. Det var allt möjligt, allt det här som jag har pratat om. Men är det så dåligt då att vi blir mer engagerade och orkar bära det viktiga civilsamhället på vår rygg? Så att jag menar, det är liksom, det behöver inte Ja, jag, vill, jag har ju en särskild vurm för civilsamhällsfrågor. Men, men jag, jag tror att vi inte ska underskatta. Man ska orka organisera sig mm. eh, också. Så att jag hoppas att ni kommer tillbaka och fortsätter den här diskussionen med oss. Det, var väl, det, det är många tankar som sätter igång. Och jag har inte alls landat i det här. För Det vore också förmätet att jag är redan klar och färdigtänkt innan serien är klar. Precis, för vi har ju, det är tre seminarier kvar i den här seminarieserien. Tankar om tid. Nästa gång är den 7 december. Eh, om ni har anmält er, vilket ni sannolikt har gjort till det här, och skrivit upp er mejladress så kommer ni få en jättefin inbjudan till den. Eh, exakt eh, hur det kommer formuleras kommer Antares therese eh, fundera på de närmsta timmarna och sen så får ni väl se eh, inbjudan och hoppas att ni eh, kommer dit. Och i och med det så tänker jag att vi eh, tackar för den här lilla stunden och ger varandra en liten applåd för att vi har varit duktiga och